Hej, Erik Malmsjö heter jag och i den här filmen ska vi titta närmare på ljud i e-möten. Och det är ju så när man ska ha ett Zoom-möte eller Teams-möte att man kontrollerar så att webbkameran fungerar och att man ungefär blir lagom stor i bilden. Men hur är det egentligen med ljudet? Man hör ju oftast ganska bra vad de andra säger, men hur låter man egentligen själv? Så i den här filmen tänkte vi titta lite närmare på olika typer av mikrofoner. Allt från laptopen till olika headset och lite mer avancerade lösningar. Så häng med! Då börjar vi resan med laptopens egna inbyggda mikrofon. Och som ni hör nu så får man mycket mer rumsklang och det kommer in ljud runt omkring. Och speciellt om man ska anteckna samtidigt eller om man har ljud som alstras vid sidan av sig så är det här ljud som oftast väldigt mycket enklare kommer in i filmen eller i sitt e-möte. Så se det som en nödlösning att använda den interna mikrofonen och försöka hitta någon annan mikrofon istället. De jag pratar i nu, det är ett headset från Jabra som heter Evo 2 65 Flex. Och det här är lite ett par som är ganska nätta. Man kan vika ihop dem ganska väl. Du har en mikrofon som kommer ut här på sidan och viker man upp den så man mutar samtalet kan man vika ut den. Och de här har också aktiv brusreducering för att plocka bort ljud som är runt omkring i lokalen. Men det går även då in i mikrofonen så det finns ingen aktiv ljudreducering där. Så här låter de. De här är blåtand och fördelen där är att du är ganska mobil. Å andra sidan så måste de då vara laddade för att fungera. Nu kommer vi fram till nästa par och det här är från Apple AirPods. Just de här är från generation 3 och där har du helt enkelt mikrofonen i luren helt enkelt. De är ganska populära de här och de låter väldigt bra när man pratar i telefon eller man lyssnar på saker och ting. Men att använda dem i videomöten blir oftast lite mer hackig ljudkvalitet. Dels av att de inte är alls lika vassa som ett vanligt headset, men också att de fångar in väldigt mycket ljud om man är i en miljö som inte är kontrollerad, som ett öppet kontorslandskap till exempel. Det här headsetet kom från Jabra. Det heter Jabra Evo Link MS och har USB-kabel för att koppla till datorn för ditt e-möte. Fördelen här är ju att det alltid är laddat i och med att det inte finns något batteri och nackdelen är väl just det här med att det är kabel så att man inte är lika mobil. Lurarna som jag har på mig nu kom från Bose och heter Quiet Comfort 25 och är trådbundna. Och här hittar vi mikrofonen en bit ner på sladden, vilket gör att man kommer lite närmare munnen och får en lite bättre ljudbild. De här har också aktiv brusreducering i sig, just för att stänga bort ljud som är utanför. Det hjälper däremot inte de som sitter då på distans helt enkelt att få höra det som finns i din miljö där du sitter. Med en trådbunden och man stoppar in helt enkelt den här kabeln in i hörlursuttaget på din dator. Nästa på lur är ett par snäckor som heter AirPods. Och de här har också mikrofonen på sladden. Så man får mikrofonen närmare munnen och vilket blir bättre. Och det här är ju helt klart ett steg vassare än att bara prata i sin laptop. Oftast fick man med sig de här med telefoner förr i tiden. Så det kan vara så att man har ett par liggande som man inte använder. Och man ansluter dem bara i mikrofonuttaget på din dator. Den här mikrofonen är en mygga, eller en ganska stor sådan, som sitter här på min skjorta. Det här är ett system från Röde som heter Wireless Go 2, eller 2. Och det fungerar så att du har en sändare som du klipper på dig. Och sen så har du mottagare som du kan då stoppa i din dator. Fördelen är helt enkelt att jag kan vara mobil i rummet, jag behöver röra mig. Men ändå hela tiden höras. Nackdelen är ju att de här måste också laddas. Och att du i ett e-möte inte hör helt enkelt. Så du måste ändå komplettera med någon form av lurar. Men så här är i alla fall ljudet från ett sånt här system. Då har vi kommit fram till den sista mikrofonen egentligen i den här genomgången. Och det är den jag pratar i just nu, den som är här nära. Och det här är en Röde, eller Rode Podmic. Och det är en
mikrofon som man behöver koppla med en XLR-kabel in i ett ljudkort för att sen ta in den till datorn. Så det är en liten extra del. Men den är ganska bra på att plocka bort rumsklang till exempel. Och den är också ganska bra för att plocka upp just den här talrösten. Och den sitter här en bit nära mig. Skulle jag ha den här i ett e-möte till exempel så är det anbefört att komplettera med hörlurar för att höra vad de andra säger. Så det är ju inte en hel lösning på det sättet. Sådär, nu har ni fått höra på lite olika mikrofoner med lite olika kvaliteter. Och ni kommer höra att det här med laptopen är kanske inte en riktigt bra lösning att ha det. För att man får in ganska mycket ljud som man kanske inte är intresserad av i ett e-möte. Och mitt personliga val är oftast ett headset. Även fast det kanske ser lite knasigt ut ibland. Men upplevelsen för de som är på distans blir betydligt mycket bättre. Hoppas du har lärt dig någonting nytt. Ha det gott. Hej.